Okej, nu ska vi försöka göra en cover på den här låten, men tyvärr finns det inte med bara ljudet, utan det finns bara någon hon sjunger, så jag sänker här. Även om du tog tillbaka allt som du har sagt, även om du grät så, jag har aldrig känt så här. Även om du sa förlåt för allt som du har gjort, skulle jag aldrig se åt dig igen, jag svär. Om du lovade att ändra dig och bli normal, vem så jag kommer alltid att älska dig. Skulle inte spela någon roll, för tro det eller ej, men jag älskar inte dig, du får stå kvar. Okej, det blir inte bra. Skit på dig. Ja, fel. Vi får testa någon gång. Det blir inte bra. Så, tjabba.